I Sverige har vi en unik möjlighet att vistas fritt i naturen tack vare allemansrätten. Vår svenska natur är öppen för alla, oavsett om du bor eller kommer på besök i vårt land. Här i Blekinge vill vi att fler och fler ska njuta av naturen och utöva aktiviteter, sporter och friluftsliv. Vi använder oss av allemansrätten i många olika situationer och det är många intressen som ska samsas. De flesta av oss som bor i Sverige känner till allemansrätten. Men många vet inte exakt vad den innebär. Har du koll på vad som gäller när du exempelvis paddlar kanot, när du fiskar eller går ut med hunden? Oavsett vad just du gillar att göra i naturen är det viktigt att vi alla visar hänsyn till djur, natur, markägare och andra besökare. Vi får alltså inte störa eller förstöra. För att sprida mer kunskap om allemansrätten har vi samlat massor med information på naturligtvisblekinge.se. Här kan du läsa om vad som gäller generellt i Sverige, lokalt i Blekinge och för just din aktivitet. Du får också chans att testa dina kunskaper i vår frågetävling. Visst hänger du väl med?